Är det din dag idag? Fyll i dina namn på namnsdagstårtan.se så får du en läcker smörgåsbakelse för bara en krona på din namnsdag. Namnsdagstårtan.se presenteras av Smörgåsbutiken. Ja, Patrik, du fick en smäll senast mot Häcken. Hur är din status just nu? Nej, det är lugnt. Det var väl mer lite krampkänning i någon muskel. Så det var ingen smäll direkt, så det är lugnt. Vad säger du om inledningen på årets allsvenska för ÖSKs del med 3 segrar av 4 möjliga? Det är väl helt klart godkänt 3 av 4. Sen är det lite tråkigt att det kommer just på hemmaplanen en torsk. Som vi har ledningen 2 gånger. Det är väldigt tungt, men nu var vi borta mot Häcken och nu är vi tillbaka igen. Och hur har det känts för egen del på högerbackspositionen? Det känns ganska bra faktiskt, tycker jag. Det är alltid lite upp och ner såklart, men jag tycker jag har varit ganska delaktig framåt i de målen vi har gjort. Att jag har haft assist och kanske den som haft andra assist eller vad det nu heter på fotbollsspråk. Så, och sen defensivt har det känts bra, så det känns helt okej. Nu står Helsingborg på agendan så kommer med 4 raka segrar. Dags att bryta den sviten nu. Ja, det är målet. Det är klart vi möter ett riktigt bra lag, men vi är också ett bra lag, så det blir skoj. Och om du får agera expert, hur slutar matchen imorgon? Då vinner vi med 2-0.